Kristianstad är fortsatt obesegrat i handbollens elitserie efter seger i ett svängigt derby mot Ystad. Det var faktiskt Ystad som dominerade större delen av matchen. Anders Persson med en mäktig dubbelräddning i första. Framåt gjorde Lukas Nilsson mål på det mesta och stod för totalt 11 fullträffar. Här till fyramålsledning 21-17. Men med kvarten kvar kom vändningen. Albin Lagergren satte 27-26 och ledning för Kristianstad för första gången i matchen. Det greppet släppte sedan inte Kristianstad som vann med 33-30. Iman Jamali, lagets bästa målskytt med 8 mål.